Hej och välkomna tillbaka till kanalen. Idag blir det en annorlunda video, för idag blir det en pysselvideo. Jag ska göra en parfymflaska av en tavelram och lite träklossar. Och lite pärlor och lite bling. Så istället för att prata så mycket så börjar vi och pyssla helt enkelt. Thank you.
Vad tycker ni om min lilla parfymflaska? Jag tycker den blev bra. Jag är nöjd. Ja, det blir inte mycket mer i den här videon. Hoppas att ni gillar den. Glöm inte, tumma upp den, kommentera och prenumerera om ni inte redan gör det. Så får du ha en magisk dag. Hej då!